här. Hon sitter där. What up? TV is up. I dagarna när vi gör level day så vi har gått runt på Skansen hela dagen. Fast vi gick runt, vi gjorde inte så mycket, det började spöregna. Det var trevligt. Vad gjorde vi på Skansen egentligen? Vi klappade getter. Ja, vi klappade getter. Jag har klippt lugg också. Eller klippt, jag hade lugg innan men jag klippte luggen så här. Själv igår. Jag satt och gjorde ingenting. Och så tänkte jag, nu ska klippa min lugg. Så klippte jag min lugg. True story. Jag var på klassresa från söndag till tisdag. Okay. Jag har lite klipp från det. För att min klapp är helt underbar och så här. Och det är ganska fint. Kan inte ni göra den här rollen? Nej. Men emo. Hörrni, det är bara ni som inte har gjort något roligt än. Ni gör något roligt, jag filmar. Det var coolt, eller hur? Magic technology. Imorgon ska jag gå på propaganda med Klara och Jenny. Och lite av Klaras kompisar. Det kommer bli väldigt, väldigt trevligt. Jag och Micke åkte till Södra Teatern idag och hämtade mig på propaganda för en band. Varför är idag nördigt, Micke? Ja, men... Själv känner att idag inte är så nördigt, men... Kom på något, alltså. Vi hörde amerikanerlåten på Burger King, kanske? Ja, när vi var på Burger King så hörde vi den. Och då började vi dansa. Jag gick på toa och Micke satt stod själv och dansade amerikanerdans. Men idag är nördigt för att jag ska på propaganda imorgon. Och för att jag ser väldigt mycket fram emot det. Jag vill säga jättemycket, jättemycket. Så Nora, vi ses imorgon. Ja just det. Ja just det. Ja just det. Ja just det. Ja just det.